alla. Vad säger vi då då? Jag har mina shaker uppvända. Okej. Mm. Och då har vi spriten där, ja. Då har vi spriten där. Eller ja. Japp, sista är öppen. Bra. Inåt. Och sen så ska jag ställa tillbaka den här flaskan. Mm. Då måste du göra det. Ja. Det kan ta jävligt lång tid. Men, ja, och du, alltså du får inte tappa ordentligt heller. För det är meningen då att den första flaskan som du tar. Den första flaskan spriten som du tar, då går till sista plats, så det meningen är att den sista flaskan som du kommer ut så kommer du använda citron. Ja. Är det det? Och den ska ta på första plats. Jag gör bara så här. Alltså, vi säger här, så här är det. Den citronen står längst bak. Mm. Så har jag bara kardemom här. Mm. Jag tänker mig här. Ja. Och här har jag, fan är den jävla skiten heter. Den heter så mycket som... Saint-Germain Grand Marnier. Ja, kan man göra. Ja. När jag har tagit bakarlemonen. Då tar du första spriten. Men jag har tagit bakarlemonen och hällt den här. Bra. Tar jag flaskan. Ja. Tar jag den. Sätter den där. Så. Tar de här två. Sätter tillbaka dem på samma plats. Så har jag den första. Sista. Det kan också göras. Då gör du bara en moment extra bara liksom. Mm. Det kan du också göra. Absolut. Ja. Absolut. Det blir bra. Både att du måste sitta liksom, du måste ha koll och kontroll hela tiden då, så att det inte blir krångligt med flaskorna på den. Jo, det är... Ja. Okej. Okay. Men då tar vi en genomgång innan du gör den sista gången. Första steg, då är det hans... Detektera då. Och så uppåt så att du visar till publiken. Ja. Okej, okay, då är vi klart. Då är det in med handskarna. Okej. Okay. Så sen tredje moment ska du gå till shakerna, va? Ja. Ja, och då är det torka. Så, okej. Okay. Och så är det äggbiten. Okej. Okay. Så att de syns med till publiken. Okej. Okay. Glöm inte att spriten, namnet och etiketten ska mot publiken, okej? Okay? Det är väldigt viktigt. Okej, okay, men första momenten, pum, desinfektering, visa till publiken, in med handskarna. Då är vi två momenten. Tre momenten går du och tar du shaker, torka isen. Nej. Jo, är det så? Nej, spriten först. Spriten först. Då går du shaker, torka och spriten. Pum, spriten. Är du med? Så nu går du till glasen sen. Ja. Okej. Okay. Och då är det? Då är det torka glasen. Torka glaset. Torka skedar. In skedet i glaset. Ja. Och så sen till slutet kommer is. Ja. Okej. Okay. Då är vi klart där. Fjärde moment. Ett. Is. Is i första. Torka denna. På. Checka. Skaka. Sila i glaset snabbt som fan. Ja. Och då tar jag första, då tar jag första filen. Står jävla kul. Jag dör av dig. Så får du inte säga på tävling. Nej, precis. Martin blev kritikerad då. Jävla kul. Tar du den? Tar du silen? Torka snabbt. Boom. Och så sila drinken. Okej? Okay. När du är klart med detta, väldigt viktigt, nästa moment, så lägger du det och då är det avslutat. Det kommer inte användas med och så fortsätter du med den. Är du med? Så, då lägger vi dem där. När du silar allt in i spriten, då har vi tre shaker som är färdiga, då ska inte användas. Då har vi en moment till och det är slow. Okej, slow. Och slow vickar. Nu är det samtidigt med spriten. Ja, men då är det enklare för att då är det sista momentet, torka shaken, dry shaken, 2, 3, kraftiga momenten. Då behöver du inte shaka så mycket när det gäller dry. Så 1, 2, 3, bort. Men så, vi ska skapa en bra skum, en bra konsistens på lite. Så nästa shake, nästa skakning som du gör med is, den får vara. Okej? Vad händer om man får shaken? Och låter den få vila. Börja och torka skaka och låta stå vila. Då kan du förlora liksom konsistensen. För det kommer luft in. Ah, okay. Så det blir så. Så är det då. Men då tycker jag att du gör så då. Okej. Okay. Och då är det. Fast du menar jag alltså om man torkar skakan och sen låter den stå med shaker. Ja, men då är det väl. För du har ingen is.
Och då menar jag, man menar jag att jag häller upp spriten där, ja. Häller upp slådrycket här, och sen torrskakar, och ställer den så. Precis, men då får du inte öppna den. Nej, utan låter den stå där och rinna ner bara. Så länge det inte luften kommer in och så står den 30 sekunder eller några sekunder, nej. Då händer ju ingenting, nej. För då är det press. Då låter bara stå. Jag låter bara stå där. Så detta kommer rinna långsamt. Och sen så, när jag är klar med detta, så är det där kvar denna igen. Och då funkar jag bara där, så jag får ut den. Och då har jag ingenting att förändra här. Nej, och då in med isen. Och då är det bara in med isen på en gång. Och sen skaka. Och den. Det är väldigt viktigt att inte, när du skakar, när du dry shaker här, då låter du bara stå. Vi vill inte, vi vill inte ha luften i. Nej. Så att det enda som vi vill ha, att det blir kraftigt med det, och så bara rinner sakta, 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 sakta. Rängen i baren. Har du en ingen? Behåller jag till här uppe. Är du med? Ja, men då byter vi en sista momentum där. Då byter vi då att... Nu prövar vi detta sista gången. Då är allting klart. Och så... Ja, då gör vi det. Sen ska vi blanda drinken. Sen ska vi blanda drinken. Då gör vi det, okej? Okay. Men då låter bara stå när du dry shake. Ja. Okej? Okay. Bra, det var ju skitbra. Okej? Okay. Men då... Då kör vi. Familia, el primer día de entrenamiento de Alexander Falco, que es un colega mío y un exalumno. Creo que ha ido muy bien. Hoy día solamente nos hemos dedicado a la técnica. Y bueno, y vamos a hacer un repaso ahora de lo que, de los diferentes pasos, momentos que se va a ocupar en el tournament. Y después vamos a hacer el cóctel original. Pero la próxima vez les voy a revelar la receta, ¿vale? Bueno, familia, que disfruten. Oh, nu kör vi. Nu har vi alla momenten på, va? Vänta, vad är det klockan? Så, vänta lite. Jag kommer stå bakom dig och prata med dig. Så, jag finns inte bakom, så jag pratar med dig så får du inte titta på mig, okej? Okay? Så, det är liksom, jag finns inte här. Jag vill bara säga din teknik på det. Okej, kör. Handspriten färs på var du går på väg till shaken, eller? Handspriten in med handskarna, bra. Så. Nu är de upp och nedvända. Ja, just det. Bögshake. Fan, du är fucking crazy. Nu gör vi om igen. Tjuk, vad är vatten? Så. Babbe. Vänta, babbe. Sluta gissa, jag börjar trolla. Så, är du klart? Ja. Okej, har du någon... Nej. Fan, vad äcklig du är! Ja, nej! Vadå? Jag kan inte stå i skrutin! Nej, men du... Nej, fan! Okej, är du klart? Sköta händerna, han är äcklig. 1, 2, 3, kör på! Händerna, handsprit, så. Du får inte titta på mig, jag finns inte. Så, böker du den. Så. Bra. Visste inte du skulle ställa glaset, eller? Ja. Så, tre, titta uppåt, så, du är lång, du, alla kommer se dig, tänk på mig när jag tävlar, jag är en jävla skäl, liten unge, aj, vad händer det? Ja, så, nästa steget, vad händer det? Snabbt, så, och rädda det, visa flaskan, det är du med mig, bra, kör, uppåt, linje lägger upp, så, tänk att jag var lika lång och snygg som nu. Och du jobbar nästan nu igen. Så, in med spriten. Den sista droppen. Så, bra. Glöm inte den sista droppen inåt mot dig. Så, bra. Kör. Och sitta när du pausar det. Så, bra. Box, etiketten. Etiketten, ja precis. Etiketten utåt. Det måste du ha koll. Så, bra. Så, sista. Kom då. Visa du flaskan. Så, till mig. Bra. Så. Så vill jag ha uppåt. Så att alla ser dig. Bra. Bra. Etiketet utåt. Rått. Sista droppen. Titta på publiken. Och så in. In. Så. Nu är vi nästan klar med spriten. Kom igen då. Jag har fått en jävla skit.
Hur många centiliter? En centiliter extra. Glöm inte det att vi torskar in den på. Precis. Så snabbt, sista droppen inåt. Vill inte, jag såg det. Så, sista droppen, titta på voliken. Och inåt. Så, bra. Ta med då. Äggvita. Väldigt svag äggvita, lite till. Sista, försiktig med äggvita för att du kan spilla jävligt nu. Bra. Ser du det? Elegans. Det tog inte för tid att få elegans. Så. Bra i shaken. Så, som en man, som en man. Så. Nej, då ska vi inte göra så. Nej, då ska vi låta bara stå. Vi vill inte ha luft i den. We don't have... Så. Kom in då, kom in då. Så. Så. Och det får du inte torska efter. Det är bara båda två. Så. Samtidigt så. Sista droppen. Nej, jag vill inte så. Ropa uppåt. Bra. Ja, fortsätt. Jag är nervös. Än så länge går bra. Tappar du någonting som det händer nu, du behöver inte ens titta på det. Jag har ofta bort den. Oj, jag tappar det. Fy panik. Alla tittar på det. Tappar det. Men vår professionell. Din kollega ska gå och tolka. Så. Kom igen då. Vad händer det? Jag slår glas. Vad händer det? Jag slår glas. Ja, man ska inte ha glasen så. Är du nervös? Nej, men glasen står fel. Är du nervös? Nej. Så. Tänk att vi ska stå hela Grand Hotel. Alex. Och då ska du gå kaxig. Så. Och så. Då är det isen i shaken. Så, två. Bra, kolla, elegant, det gillar jag. Så. In bra. Neråt. Så, bubblan. Riktigt. Så. Så här. Bara ris i glaset då. Ja, här ser. Bara ris i glaset. Ah, stoppa hela skiten, vi gör dem igen. Ja. Se pone nervioso porque lo estamos, porque España lo va a ver. Vale, hizo mal, lo hace de nuevo, tío. Vamos, todo de nuevo. Todo de nuevo.